Vad är det för förening som ni har? Det här är Svenska Naturskyddsföreningen. Och det är Lidköpings Naturskyddsförening närmare bestämt. Och vi har åtagit oss sedan 30 år tillbaka att sköta vissa blomrika områden här uppe på Österplana Vall på ett gammalt sätt för att gynna mångfalden av växtlighet så att vi kan behålla eller få tillbaka gammal ängsväxtlighet som mer och mer försvinner ifrån Sverige därför att man brukar jorden på ett annat sätt nu för tiden. Och de här ängarna, de var viktiga för folk förr i tiden. Där man samlade in så att säga hö till korna för vintern. Och korna de släppte ifrån sig gödsel. Och gödseln kunde man använda på åkrarna sedan för att de skulle ge bra växtlighet, bra skörd. Så och ängsbruket, vi försöker att följa det gamla mönstret för ängsbruk. Det innebär att på våren så fagar vi ängarna, alltså vi krattar och rensar bort skräp nu i slutet på sommaren, i juli, augusti, så slår vi ängarna med lie eller slåtterbark. Vad gör ni? Nu har vi kurs i att lära oss att slå med lie på det gamla sättet. Man skär gräs som man har till ängen. Man sköter gräsmattor, man putsar runt husen. Slå på det fina gamla sättet. Men varför gör man så då? Ja, det är ett sätt att arbeta som är bra för den biologiska mångfalden. Så vi kan få mer blommor, insekter och fåglar. Det är bra för klimatet när vi inte använder fossila bränslen. Det blir tyst, det är inga vibrationer som får många maskiner. Och för många så är det en meditativ avkoppling att så att säga dansa med livet. Det är en blomma som har blivit vanlig här uppe sen vi började med att slå och med liar och hänga in det här hängnet. Så inte korna betar den. Och, förr kanske var några stycken, nu är det nästan ett par tusen Sankt-Pers-nycklar här uppe. Och den kan ha prickiga blad som man ser där, eller så kan bladen vara utan prickar också. Här har vi blodnävan som är en mycket här uppe på Österplana Vall. Den är en art som visar att det finns kalk i marken också. Den behöver kalkrik mark och trivs bäst när det är lite halvskugga. Vi tycker att från början var inte länsstyrelsen så intresserad av det här. De tyckte att det kan vara betesmark så att det inte växer igen. Men nu är man väldigt positiv till det här och vi får lite hjälp av länsstyrelsen också när vi strängar höet eller räfsar höet på Oxelbacken. Vi har också fått ett pris för den här verksamheten, årets slåtterängsskötare 2019.